Apport. Ja. Bra. Håll fast. Bra. Håll loss. Duktig. Bra. Oj, apport. Ja, håll fast. Åh, så duktig du är. Bra. Håll loss. Åh, så fint. Så. Apport. Apport. Och loss. Bra. Vänta. Kom till. Här. Så, sitt. Apport. Bra. Bra. Duktig. Håll fast. Så, jag vill. Och loss. Loss. Ja, loss. Ja, duktig. Bra. Titta.